Varmt välkomna tillbaka ska ni vara till ytterligare till avsnitt av Söndagsångest. Alltså hörni, vi gasar på som aldrig förr. Dagens gäst kommer garantera få er att skratta och bota er söndagsångest. För det här är nog en av de roligaste människorna jag känner. Han är svensk skådespelare, han är komiker, manusförfattare, regissör. Alltså ni hör ju. Det är givetvis ingen mindre än Per Andersson som jag har bjudit in i bilen idag. Och det känns jävligt stort, för hörni, ni ska vet en sak, att det har inte varit lätt. Jag har tjatat och tjatat och nu tror jag att han bara kände att låt oss bara göra det här så jag slipper höra den där satmarans röst. Varmt välkommen in i bilen, Per Andersson. Hey. Kom! Hej! Hey. Är det bra? Ja, det är bra, äntligen. Helvete vad bra. Åh. Herregud. Ta på dig bältet. Fan då, jag ska åka utan bälte och bara knäppa. Ja, du tänkte det. Nej, men man kan ju inte köra utan nu för tiden. Det kan man inte kan. Men då piper det ju. Alltså just... tänk dig, när jag var liten, så man lurar föräldrarna. Det går ju inte, det är bara pipa i satan. 70-talet var ju något helt, då satt ju som folk och rökte i bilen. Och folk och sov i baksätet med fötterna upp och så här. 70-talet gick folk in och födde barn i bilen. Man gjorde allt i bilen utom, tänk, man gjorde allt utom att ha säkerhetsbälte. Ja, det var så här triangakök. Min mamma har berättat att hon åkte, alltså bob. Ja, men det också. Åkte hon bob i bilen? Hon åkte bob och pulka efter bilen. Det tyckte jag lät väldigt fett. Det önskar jag vi kunde få göra nu. Men alltså, men inte ute, alltså då är det från något mindre. Det var inte liksom ut på motor. Alltså, wow! Jävlar! Helvete! Nej men alltså, kolla min lilla lösning här, hur jag har tejpat. Du har alltså tejpat, vad är det för tejp här? Detta är vet du vad, det är inte ens en bra. Du kan få tejpa på den lite om du vill. Detta är hallå, är dina hoods nu? Jag tänker att vi kör lite runt här i Täby. Okej, vi kan köra runt lite i mina hoods, ja. Alltså mina hoods är ju egentligen Mundal GBG. Men, ja, dit tänker jag nog inte. Det känns så att, länge orkar inte du med mig, Per. Det kan jag säga. En timme. Alltså jag dör. Men vilken grej. Nej, men det är så att jag åker och liksom och snackar med mitt... Jag kan du tycker du att det här är lite spännande, eller? Per skrev till mig igår, han bara, ska jag förbereda på något vis, eller? Inte ett svar. Nej men alltså, hallå, tror du att alla här vet vem du är? Nej, jag menar mer att det är mina hoods, att folk skulle liksom svara tillbaks. Woo! Fast det är ju inte dina hoods riktigt då. Nej, det var någon hade som bara såg lite arg ut. Så hade det varit en annan femma liksom. Och då hade folk liksom sprungit in bakom, kopplat på så här olika två bobbar och bara... Men fattar du kul det hade varit, Per? Men säg nu igen alltså, men det här var ju liksom, ut, jag kommer ju från Norrland. Var i Norrland? Jag kommer från Härnösand. Det känner liksom du någon som heter Erik Jensen? Alltså jag älskar när man säger att man kommer från Härnösand eller från Norrland. De bara, alltså det är typ 500 personer. Men jag menar bara Erik chansen. Jensen, är han från Härnösand? Ja. Är det sant? Ja. Shoutout Erik Jensen. Ja, mycket fin man. Är det det? Ja, han är jättebra. Han är en av Europas trevligaste män faktiskt. Är det sant? Ja. Men, ja, men kvinnor vet vi ju. Nej, alltså han är inte i närheten av att vara som en trevlig kvinna. Men... Hörru du Per, det har inte varit en enkel grej att boka in det här med dig inte. Nej. Kolla, ska vi åka till Djursholm? Där var jag på kräftskiva här om helgen. Men alltså var? Ska du åka förbi där? Djursholm. Är det något kvar av huset? Nej, det är inte. Vad var det för kräftskiva? Ja men alltså, ja, det är bara en jävla fylla. Har du varit på en kräftskiva och blev gått därifrån nykter någon gång? Nej, det ska jag inte säga. Nej, exakt. Jag hade kommit dit nykter heller. Men... jag älskar bara sitta och tok-tejpa nu på framtiden. Ja, men den åkte ju så långt. Vet du vad, den sitter fan. Ja, alltså, när det kommer till dålig tejp så är jag en vet av du vad? En god det där är ju riktigt dålig tejp. Men vet du hur mycket pengar jag har lagt på att försöka köpa såna här sugproppsgrejer så att den ska sitta, ja, så man kan sätta den på rutan? Det går liksom inte. Så, alltså, är det här då ett alltså, någon som tittar på det här som är... Alltså om någon känner någon som kan rekommendera eller konstruera en liksom sugpropp. Exakt. Något som gör att man inte behöver använda. Men det men är vad så är det störigt. Bästa då? Ja, men jag fick veta så här, köp en sån sugproppsgrej. Och då gjorde jag det, men då sätter den är väl kanske för GoPros, I don't know. Mm. För när jag sätter den där, då går det inte att vinkla kameran. Alltså det är fruktansvärt, men det här funkar ju. Det här blir bäst bild. Kolla, jag vill inte bara ta en sugpropp på. Jo, det kan man göra, men då ska jag få kameran och sitta då måste också, den liksom. En annan idé, jag vet inte om detta är en bra, men alltså du vet punch. Jag älskar punch. Om man klibbar ner punchen när man inte, om man spiller punch på ett bord så är du som stjärn i ett helvete. Jag älskar hur du direkt refererar till bara en punch. Puncha ner här lite. Vänta två dagar, gärna så låter jag stå så i värmen. Så det blir kladdigt. Ja, då kan du bara sätta vad som helst så kommer det stå en evighet. Åh jävlar, du är inte dum du Per. Det är därför du sitter här i bilen också, för att du är så himla... Ja, kreativ. Ja, du är så kreativ, ja, och filurig. Ja, vi behöver någon som liksom får fast kameran, som är lite händig. Ja. Då vet jag vem vi ringer. Men vet du varför
du sitter här faktiskt, det är för själva det här konceptet, du vet ju inte riktigt sen vad du har sagt ja till. Nej, men det gör jag aldrig, jag säger fast alltid. Fast du säger ju faktiskt inte heller ofta ja. Jag har ju tjatat på dig med andra tv-produktioner. Ja, men det är ju mer för att det krockar, för att jag säger ja så ofta så kalendern. Men vet liksom, du varför du säger ja, Per? För jag kan sen, för att du inte kan säga nej. Nej, precis. Eller jag menar ja. Alltså, fast men det är ju jättehemskt, alltså, folk kan ju utnyttja dig på ett sätt liksom. Ja, det gör de ju också, ja. Ja. Nej, men du måste ju lära dig att säga nej, ja, alltså. Jag har också faktiskt haft väldigt svårt med det. Men efter jag fick min härliga diagnos. Vi har pratat om det här. Det var dock lite, det var punch inblandat. Det var punch inblandat. Jag hoppade ju på dig när du var på Olli med, var det Linus Wahlgren? Jag hoppade på dig, jag bara, jag har precis fått min ADHD-diagnos och jag tänker bara säga till dig att du har också det. Du bara, Vi har ADHD. Ja, men jag har inte gjort någon sån än, men jag tänker att jag spar de pengarna för jag har liksom listat ut det själv ändå. Men klarat mig hittills så kanske ändå. Alltså lite så kände jag med Per. Fast det kan ju vara bra. Ja. Alltså naturligtvis känner man att man får hjälp av det. Men då äter du så här olika piller och grejer? Jag har ju ADHD-medicin nu som jag tar liksom. Och känns den god? Alltså den har förändrat mitt liv av något sätt. Det är ju ett underbart ju. Det är underbart, och inte nog med liksom allt det här. Det där är ju verkligen en grej för ADHD-personer, att man inte kan säga nej och man vill liksom plisa alla och liksom så här, Vill vara snäll. Man vill vara snäll. Ja, på gränsen till liksom nej. Men du vet, jag höll på att bli utbränd, Per. Alltså så här, man skulle gå på varenda fest och kräftskiva. Ja. Och de är ju inte, alltså du vet så här, nej men de events, inte få. Allting gick på dejter som jag egentligen inte ens ville gå på. Alltså jag hade ju sånt här schema liksom. Och så när man här sitter där på dejten, ska du hänga med hem till mig? Jag vill inte, men jag säger ja ändå. Alltså det är ju fruktansvärt. Ja, det är dumt, ja. Det är ju jätte hemskt. Ja, jag säger så har jag aldrig känt. Jag följer med, men jag har aldrig känt att jag inte vill. Du känner alltid att du vill. Ja, men alltså, kräftskivor alltså. Kräftskivor, inte hem till någon. Kräftskivor hemma hos folk är ju underbart. Oh, har du varit på någon i år eller? Du? Nej, men varför har jag inte varit det? Jag vet inte. Nej, men det är detta jag säger. Det som är fölen då också med att säga ja till så mycket grejer, som man jobbar så mycket som man hinner inte. Men är alltså, jag älskar kräftskivor. Vart kommer jag med så höger här? Jag har aldrig gjort, vi prövar, fan Altorps kul. Förskola står där. Altorps förskola! Är ni med? Jag träffade faktiskt en tjej, shoutout till dig, på Subway i lördags när jag också hade druckit punch. Och då kom hon fram till mig och sa att hon gillade söndagsångest. Och då sa jag, och så började vi prata, jag bara, vart bor du? Hon bara, Täby. Jag bara, jag ska till Täby på tisdag. Men vet du vart de ska vi åka förbi henne då? Alltså vet du vad, det är ju det här jag hatar. Kan inte jag vara lite mer snabbtänkt? Jag skulle ha frågat om adressen och bara, vill hoppa in? Det hade ju varit jättekul. Det hade varit perfekt. Okej, nu då Per, höger eller vänster, vad tror vi? Jag vet bara, där är den där förskolan. Men vet du vad, det var fan i mig här jag var på kräftskiva tror jag. Jag känner igen det här. På Altorps förskola? Nej, men jag känner igen det här. Det var väldigt mycket fina hus och sånt. Om det är någon man ska dejta så är det ju någon som bor i Djursholm. Känner jag, eller Täby. Ja, eller Täby. Eller bara så, jag vet inte, ska man gå på husen så. Ja, exakt, det är det. Kolla här liksom. Ja, fast också, vet du vad, jag tänker såhär jättetunt. Du hade inte velat bott så. Nej, jag tänker också här. Fan vad man får dammsuga, tänker jag. Klippa gräs till helvetets gränser. Ja, men vet du vad, de som bor här, jag tror inte de klipper gräset själv. Nej, vilket också känner, är inte det också lite B? Om man har så mycket pengar att man kan bo här, kan man för fan klippa gräset själv. Eller? Ja, men det är ju, de kanske är som dig, säger nej till alldeles för lite. Så de har så mycket jobb så de hinner liksom inte. Ja, fast det är fel prioritering. Gräset tycker jag ändå man får. Fast vet du vad, gräset tycker jag är en sån här härlig grej att göra. Titta, man vet ju inte om det är ett pensionat eller liksom ett boende. Nej. Men det är ju väldigt fint, det kan man inte säga någonting om. Och så äppelträd. Är det mycket jobb nu eller? Vad gör du för någonting nu? Ja, hörde du. Jag sitter i en bil och blir intervjuad. Ja, det här är ju då, det här är tisdagen. Det här är ju också en del. Nej, men alltså, det här är ju jättekul, fattar du? Folk dör ju för dig, har jag också. Jag gillar ju verkligen det. Dör för mig. Folk dör för Per. Per är det roligaste vi har i Sverige till. Nej, men då, det var ju väldigt snällt sagt. Men det finns ju många briljanta människor. Det finns ju jävla mycket roliga komiker. Men då, kolla, också en sån här ADHD-grej. Jag var i Lund. Så kastar jag över till andra komiker. Bara, men ta åt det här. Han säger tack så mycket. Fuck alla andra. Okej, tack. Finns det i dig att du skulle kunna säga fuck alla andra? Oh ja. Säg det då. Okej, det är jättesvårt. Men om jag typ säger såhär, fuck alla andra. Så nu, paniken. Nej, men jag ska göra detta nu. Ska du skrika nu igen? Fuck alla andra!
Så bara passa på när det inte var en enda person här. Jättesmart. Ja men jag, vad kan jag berätta då? Ja, är det hemligheter eller? Ja men jag, det var, jag fick ja på en grej igår. Jätterolig grej igår. Aha. Men det vet jag att jag får berätta. Okej. Okay. Kanske, men sen, ja men och sen håller jag på och skriver att detta, ja, men så här i alla fall. Du berätta någonting. Jag ska, vi gjorde en föreställning som heter, fast den hette det då också. Anakronisterna. Jag, Andreas Jonsson och Claes Eriksson från Galenskaparna gjorde en föreställning i våras. Som nu ska gå och spelas då på Lorensbergsteatern i vinter. Så vi spelar typ bara 12 föreställningar. Wow! Och det är tramsfest, det är peruker och så är det lite sam... Alltså det är en jävligt rolig revy helt enkelt. Helt fan nedskriven. Vad kul, men är det liksom runt om i Sverige då eller? Nej, det är alltså sista varvet för våra kalendrar då har liksom inte riktigt... Så vi spelar, tror jag det är 12 eller 14 föreställningar på Lorensbergsteatern. Bara den mellandagarna, så då gäller det att liksom bara komma dit och bevittna detta, denna revy. Men skulle det inte bli något mer, därför du och Måns höll ju på, var inte det också en jul just det, Tomten och bocken. Exakt. Var det, och så kom väl pandemin precis då, var det inte så? Jo, så då gjorde vi en till Tomten och bocken rider igen. Jag vet. Jag dör. Rider igen. Förra året. Men det har vi nog sagt att det vill vi också göra någon gång igen. Men kanske inte nästa år, men kanske om ett år eller två. Vill vi gärna en julshow igen. Ja. Rider igen, vad heter det? Måste ju vara så uppskattat. Tomten och bocken rider ännu en gång. Ännu en gång. Ja. För tredje gången gilt. Tredje gången gilt. Omridning för tredje gången. Jag vet inte. Har du någon sån här drömshow som, eller någon sån här drömgrej du verkligen hade velat gjort som du liksom så här? Det kanske är det du har signat nu eller som du har... Ja men jag tycker man får så jävla roliga grejer hela tiden. Alltså det är väl det som är. Alltså man det är ju... roligaste måste ju vara när jag ringer från Fångarna på fortet. Ja, ja. Det är det roligaste. Verkligen. Det tycker jag. Ja men alltså. Det är ju en sån typisk grej när Per bara, ja just det, ja men fan vad kul. Ja nej, men jag är på. Ring tillbaka imorgon. Och då när man ringer imorgon då bara, hej och välkommen till Per Anderssons telefonsvarare. Jag bara, ja, men... säg bara nej. Bara Per gör det. Ja men det är svårt för mig. Jag förstår. Jag har faktiskt fått frågan om vad är det där tornet också. Var någon ja men du hade ju fan passat där alltså. Nej, för du är ju väldigt väldigt rolig. Ja men jag också säger min mormor. Härnösand, min mormor är från Skellefteå också. Och jag får, ja, hon är 103 år nu. 103? Ja, hur bra är det? Shout out mormor. Shout out Judith, briljant. Alltså Judith. Ja, geni. 103. 103. Och jävla hon är superfräsch och pigg. Ja, hon är pigg. Hon är med. Hon är rolig som fan. Då vill man ju veta vad hon har gjort för att liksom leva så länge. Har hon varit en sån superhälsosam, så här, träna mycket, håller igång? Nej, det ska jag inte säga. Men däremot, alltså, däremot så tror jag hon hade en sån här grej som hon alltid, alltså hon typ 20 minuter varje morgon. Kallbad. Körde hon någon sån här, du vet. Då lyssnar hon, sätter hon på någon sån här vikingarna. Hon älskar vikingarna. Och så sätter hon på kanske någon sån här dansbandsplatta med dem. Och så kör hon lite, vet, såna här plockar äpplen. Du skämtar, hon kör lite sån här, gymnastik. Hon kör liksom sån här hedlig gymnastik. Men då har hon ju hållit igång. Det har ju varit en jädrigt bra grej. Så det tror jag varit, det var ju bra. Alltså, det har ju varit en jädrigt bra grej. Så att hon är liksom ändå, du vet, gör man de här och att hon, nu gör hon inte det sen sista två åren tillbaka, men hon, innan det så gick hon alltid, för nu har kroppen börjat säga ifrån lite grann. Men gud, hon håller fortfarande på alltså med de här plocka äpplena. Ja, och hon har ju då, fram till typ var 100-101, så gick hon alltid och handla själv. För hon, och det var, tyckte jag var en så rolig grej som var så här, om man orkar, det beror ju på att man orkar. Men då var det en kompis till henne som hade sagt så här, men Judith, ska du inte, du kan ju ta hjälp av... Någon som kommer att handla till dig. Ja men exakt. Och då hade hon bara svarat såhär, ja det kan jag göra, men vad fan ska jag göra då? Det, men vet du vad, det där är ett briljant svar. Men det är såhär, de älskar ju min mormor varje gång jag ringer henne. Vad gör du? Jag är på Willis, jag är på Coop. Så åker hon runt på alla olika affärer och hittar sin bästa. Där hon träffar de här som hon snackar med. Exakt. På stan och man säger hej. Det är ju, även om man bara går och handlar två liter mjölk så är liksom promenaden i sig själva grejen. Ja. Undrar om hon bor här. Vi åkte precis förbi Carina Berg. Kolla här, nu kommer jag till en cykelbana. Ska vi se in där? Jag vet inte om det är.
Vi kan låtsas att det är också någonting, men jag vet inte. Oj. Jag insåg det innan jag gick ner till dig, så såg jag att den här klädseln jag har, uh-huh, jag ser ut som en sån här spanare i någon gammal solbrilla. Uh-huh. Och så matchar du solbrillorna med kavajen. Har någon sett mer ut som en spanare? Alltså, verkligen. Och så åker vi något husområde och åker in på cykelbanan och bara så här, privat. Men alltså, på tal om att vara spanare, när jag ska ha en gäst i bilen så brukar jag dels gå in och kolla på typ så här, vad man har gjort för andra intervjuer, så att man typ inte så här frågar något som redan har sagt, alltså såna grejer. Men så brukar jag också googla bara för att se så här, har vi någonting på Per? Vill du säga hej till henne eller? Varsågod. Det är Carina Berg. Ja men gud, det är Carina Berg. Hej, ursäkta, vet ni vägen? Vägen till. Hej, är det bra? Tjena! Ni hör inte hit. Nej, ge dem härifrån. Vi såg det, jag bara, där är Carina. Oj, förlåt. Ja, tack för allt. Hej! Ja, tack för alla program. Ja, tack. Du är otrolig. Vi syns i branschen. Syns i branschen. Hon är så, där har du också en person som kommer leva till såna 125 typ. Ja, hon känns också vital. Hon känns va? Så himla fräsch och ung och bara ta hand om sig själv typ. Och det känns som att det är såna som klarar sig liksom. Men du, då var den, nu kommer jag bara att vi hoppar. Och då, du är också så här röd och härlig. Nej, men alltså jag har aldrig varit mer röd. Det var alltså, för att jag tänkte superröd. jag tänkte ta dig till en kraftskiva. Ja just det, kraftskivetema. Ja, du har liksom det har hängt kvar sen förra helgen. Ja. Men det jag skulle säga i alla fall, och då brukar jag googla för att se så här, har vi något på Per Andersson. Och då är det alltid någonting så här bara rattfylla eller bara han är så jävla otrevlig, jag träffade han där och där. Bap. Ingenting finns på dig. Ja. Ingenting finns för dig. Du måste, det är det jag menar. Du är en skötsam jävel. Du bara jag vet inte, jag tycker ja, gud, vad ska jag, det är väl bra kanske, eller? Det är väl skitbra. Jag försöker bara vara mig själv. Ja, och det gör du ju jäkligt rätt. Men förstår vad jag menar, att det är så här, det finns alltid någonting och det är så här, han har varit otrevlig eller han var blev utkastad från den här pubben, någonting. Du känns som någon, en omtyckt person som heller ingen så här vill kanske riktigt sätta dit. Jag blev utslängd. Nu ska jag berätta, jag blev utslängd från ett ställe då. Är det sant? Berätta. Vad hände? Vad gjorde fast du? Det var inte så far, alltså grejen var att det var detta jättelänge sen. Mm. Jag hade yeah. Ja. Men det var så grejen var att jag hade ett tag. Alltså jag fick så här deal på att jag skulle bära folk. Gud vad du känns som en kille som vill bära folk. Ja, och det är bara så här, jag måste sluta med det här. Det är ju inte kul, jag fattar det med. Mm. Men jag fick så här, jag bar. Vem bar du? Och vem, vart var du och vem bar du? Bor du? Nej, men det var idiotiskt. Först började jag med att jag bar Peter Settman så ska låta. Och så fick jag liksom, när jag bar han så blev det, det var liksom lite härligt på något sätt. Så jag fick bär feeling och sen så bar jag, det blev att jag började bära folk liksom. Lindfors bar jag. Men vad i helvete? Jag bar Kalle Moreus, jag bar Siv Karlsson, jag bar Ingela Pling bar jag in på en fest. Men det var jättemycket bra bärningar ska jag säga, inom ramen av rimliga bärningar. Men sen så ska jag spela i Karlshamn, detta är ju jättelänge sedan. Alltså. Och så fick jag bara för mig att jag var så glad för att jag haft premiär. Så jag bar ut folk från pizzerian alltså. Vadå, bara random personer? Ja, och de blev vansinniga. Förstås. Ja men såklart. Superrimligt. Men vadå, så du bara tog en av hela. Jag började bära ut folk och var såhär, ja. Och de bara såhär, vi kan inte bära. Och så kom pizzabagaren ut och han var arg. Och då sen bar jag ut. Det var pizzabagaren som kastade ut dig. Ja, han sa att jag var portad från den. Och det var samt som jag bar. Han kan ju inte ha vetat att du var Per Andersson. Ja men det hade en verkligen, det är orimligt ändå. Jag håller med om att det är orimligt. Så då blev jag portad, för jag började bära ut folk från restaurangen. Och så bar jag ut också även personalen. Nej men vad i helvete Per. Det stod massa folk. Jag dör. Ja, och då ska jag spela där också hela sommaren. I Karlshamn var detta, ska spela här, så jag blir portad från stans enda pizzeria. Men det är rimligt. Men det är också det är så här, gången, pizzat, men det är... eller portad från en pizzeria. Ja. Det hade ju kunnat vara värre. Och du förtjänade det ju, ja, 100%. Gud ja. Skulle man ju kunna säga. Urimligt. Men du är ju väldigt att, rolig. Jag hade alltså, ändå det... en feeling, jag minns ändå att jag tyckte att det var rimligt i stunden. Ja. Men, hur många punch hade du druckit då, är den största frågan. Ja, det var ju premiärfest, så en
Ja, vad går det på en premiär? 78 liter. Ja. Och du är rolig. Du får ju för, alltså så här, du är, ja men det är åh fan att du är rolig. Har du alltid varit rolig? Jag har väl nog alltid tyckt att det är kul att underhålla typ. Var lite clown. Ja, så gillar jag den. Men nu ska jag liksom, ja men det är jag, alltså det kan vara väldigt fint och vara. Alltså, man kan lyssna på varandra, man kan ha det goda samtalet, man kan prata djupt och allt det där också. Det är jag verkligen för, absolut. Men det är ju något jävligt härligt. Det är roligt att ha roligt. Ja, och du gör även om det låter så jävla glad. Enkelt, men ja, det blir jag jätteglad för. Jag tänker att det finaste man kan göra är väl att försöka vara snäll och vara en försöka vara en trevlig person, men också säga kanske att om man kan få folk på gott humör är det jävligt trevligt. Sen är det ju omöjligt om du ska dra herregud, i grotesk eller vad det är. Ska man göra skämt så är det så att allt kommer inte gå hem hos alla. Det finns så ju klart. Någon som alltid kommer bli sur för vad det än är. Ibland vet man ju inte ens själv vad det är. Nej, exakt. Då är det men bara någon som kanske inte är det modet och det ja it is what it is. Fan det blir roligt att man kan, det är roligt att ha roligt. Det låter ju så simpelt, men man fan de trevligaste stunderna är, tycker jag att man, om man varit på en föreställning och man går ut och så därifrån och man är så här upprymd eller man har skrattat jävligt mycket eller man är på en middag med några härliga vänner och man har haft så jävla roligt. Ja, exakt. Det kan man ju vara liksom hög på i flera dagar sen. Ja. På din, jag menar alltså, du är fortfarande rödklädd efter kräftskivan för en vecka sen. Det är ju liksom underbart. Det är helt på något jävla sätt. Det är för lite rött, det är för lite liksom alltså, kräft. För lite rött. Det är för lite tema kräftklädsel på fester. Alltså verkligen. Ja. Men alltså när man har sådana människor runt omkring som känner sådana folk. Det är ju sådana människor man vill ha på typ en kräftskiva. Som är liksom partyhöjare, du är rolig liksom så här. Men alltså fattar du, du får ju igång folk. Ja, men jag gillar du det. Rolig. Ja, du alltså dig vill ju alla ha på en fest. Ja, jag och du kan ju inte säga nej så att du går ju på varenda fest också liksom. Men kan du vara seriös också? Ja, men det är klart. Om du skulle gå på en första dejt. Hade du liksom varit den här roliga Per då eller hade du suttit och faktiskt så här ställt lite rimliga frågor liksom när du sitter där och jag kommer utklädd. Ja, du gör det eller hur? Du tar med en peruk som du sliter på dig liksom. Nej, men alltså det är alltså ett gott samtal. Alltså vad fan, det vad det än är, det kan vara intressant. Ja, det är ju inte så att jag är intresserad av folk också. Ja. Det är jätteroligt liksom. Vem är den roligaste du känner då, skulle du säga? På tal, alltså du är ju jävligt rolig. Ja, det vet jag, men jag tycker det är roligt att det finns ju många bra alltså. Ja, men du får finns du ju droppa. Många roliga människor. Men ingen som är roligare än dig. Ja, verkligen. Men om du skulle så här, nu du bara jag mår skit. Jag mår så jävla dåligt. Jag ska träffa en person. Vem hade du ringt då för att garantera att garva var kul liksom? Ja, men det är men då har jag ju lite så gamla vänner från Mölndal va. Ja, men det säger de då. Ja, men det alltså, behöver inte vara en kändis. Nej men det kan vara alltså det kan vara huvudet som är min nästa kompis. Vi har känt varandra så vi har 3 år. Mm. Det är Eiban som också är en rolig jävel som är så här alltså vi går way back och så är det Börje. Alltså sen har jag även vänner nu också som är väldigt roliga. Men de, liksom, om man skulle vara nere och skulle kanske ringa dem. Var är vi någonstans? Jag har ingen aning Per. Här är ju jättefint. Det är det här som är så kul. Att när man bara kör runt så här. Därför helt plötsligt kommer man till ställen som man bara. What the fuck. Det här är jättefint. Vet du vad, nu när vi ändå står här. Får jag fråga, ursäkta. Ja. Jag får bara fråga vart vi är. Gud, jättebra. Hej, ursäkta. Vet du vart vi är? Ja. Vet du vart vi är? Vet du vad detta heter? Vart vi är någonstans? Här. Bergshamra. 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 Är detta Bergshamra hamn typ? Ja, det här hamn. Ja, och det är bryggan som fiskar strömming. Ja, vad fint. Det är Bergshamra det heter. Bergshamra. Tack snälla. Bergshamra hamn. Det låter som att säga sex laxar i en laxar. Ja, exakt. Bergshamra hamn. Därför du gick ju igenom en skilsmässa efter 25 år tillsammans 26. Med henne. 26 år. Vad då? Ja, nej men alltså, det är väl jättebra. Ja. Rätt ska vara rätt. Men det var bara, du behöver inte svara på det om du inte vill, för det kan ju vara en superprivat grej. Men det var bara liksom, nej nu är vi klara med varandra liksom. Och hur var det att gå igenom en skilsmässa? Var det jobbigt liksom, ett jobbigt... Ja, alltså, jag är glad att vi två liksom, vi var överens. Mm. Det var ingen större schism än så. Det hade tagit slut och jag var ihop i 26 år. Vi
vad ska jag säga, man kommer till det skenet ibland, och då är jag liksom glad. Jag tycker att vi är vänner, och liksom att jag tror vi försökte vända det till att om vi nu känner att vi måste göra detta, eller har kommit dit att det här ska ske, då liksom att nu är vi modiga som gör det här. Ja, verkligen. Och inte då håller fast vid någonting som gör att man kanske, som vi ser att det här kanske leder till ovänskap. Exakt. Eller att man blir bitter eller någonting. Då försöker man lösa det här nu vuxet, och att man liksom är, ja, på något sätt är modiga som gör det steget också. Ja, och det verkligen. Tycker jag var en bra grej, och där var hon jättebra, min exfru. Så vi, och det har ju lett också till att nu vi är fortfarande vänner och, ja, och liksom exakt, och sådär. Det. För man har ju ändå ett liv med sina barn och allt sånt där. Och det ja, känns för, ju... Alltså jag kan bli galen på folk som är så här. De försöker med allt och försöker lösa saker. Och jag är så här, men varför? Jag tycker liksom inte att det är en sån stor biggie att nej, och sen, men vi gav ju det också massa chanser. Vilket är också, man vill inte heller bara så här. Om Martin Hopsträng vill man inte bara så här. Oh, jag kände inte för idag. Nej, du. Såklart rätt ska vara rätt. Hej på det. Utan, men däremot så man försöker ge det massa chanser och sådär, men sen så är det väl något som gror åt något håll, men då är det viktigt, eller om man kan, det är så lätt att säga nu, för att nu har det funkat för oss. Det är så jädra mycket olika aspekter som spelar in för alla har ju sin situation. Ja, men förstås. Hur gör ni med barnen då liksom? Är det typ någon varannan vecka grej? Vi har dem ett halvår var. Vart, va? Ett halvår var. Vart bor hon? Hon bor i Dalarna. Okej. Okay. Ja. Ja, så barnen hoppar då. Så de talar hälften dalmål och jag då göteborgska, så det blir en slags blanddialekt. Superhärligt ju. Ja. Jag skojar verkligen. Ja. Vi har dem varannan vecka. Vi bor i Täby bägge två. Okej. Okay. Nu åkte jag in i bussfilen. Vet du vad? Man vet ju aldrig med dig, Per. Och en rolig grej med mig är att jag fattar ibland, eller väldigt ofta fattar inte jag sarkasm. Nej. Så att jag var så här, nej, men det hade ju varit jättehemskt om jag hade asflabbat nu och så hade det varit sant. Förstår du? Är dina barn lika roliga som dig och flamsiga liksom? Vet du vad? Eller är de lite mer lugna? Det, alltså, att bero på roliga personer. Så måste jag säga att mina barn, detta låter, men jag tycker de är så jävla roliga. Är det så? Jag skrattar, jag har inte en chans. Jag ska precis säga, är de roligare än dig? Ja, alltså jag tycker när de... Helvete vad roliga de är. När de sular på, vi hade sist... då, min exfru fyllde 50 och då skulle vi ha kalas i sommar, så då åkte vi ner. Och då sätter de på bara ett bit. Okay. Det är alltså, vi har ändå 6 timmars resa. Och de drar på ett bit bara, som de hade hittat. På, och så var det så här, nu, så sa de bara, nu blir freestylar. Och så sa vi ämnen typ så här. Ja, bara ägg, okej. Okay. Och så börjar vi freestyla på ägg. Och de var så jävla roliga. Fan, jag tänkte så här, jag fick typ, någon fick köra inte i kanten för tårarna rann. De hade sånt jävla flow. Det var jätteroligt. Men alltså, jag fattar inte hur man kan det där. Alltså, nej, inte jag heller. Det var väldigt kul. De var väldigt bra. Jag försökte också. Jag fick dem också på fall några gånger, ska jag säga. Men det var väldigt roligt. Men kommer de vilja bli som pappa? Tror du att de kommer vilja bli komiker eller liksom jobba med underhållning på något vis liksom? Nej, det tror jag inte faktiskt, men jag vet inte. Men kanske, ja. Men de har ju bra... Fallat bra förutsättningar om de är så där jävla roliga, kan man ju tycka. Ja, eller jag, det låter precis som att jag är... Men jag skrattar gott åt mina barn. De är snabba. Snabbtänkta, raska, som du. Precis som farsa. Ja, men också man gillar och känner man inte de här, så vet man inte. Vi hade föreställning. och känner man inte dem då, så tänkte man så här, oj. För alla kommer ju alltid in efter en premiär och säger... Jädra vad bra, där chatten, vilken show. Och så kommer de två in. F-I-A-S-K-O, fiasko, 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 fiasko. Nej! Och det är ju urkul. Det är ju askul, skämtar du eller? Och jag skrattar så fruktansvärt mycket, men också roligt. Känner man inte, så står ju de andra i logen så här. De bara, och vet inte riktigt vilka det är. Kommer hur in gammal två. Är de? 15-18. Nej, men vilka kungar, jag dör, vad roligt. De är långa också. F-I-A-S-K-O, fiasko, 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 fiasko. Men dejtar du någonting nu då, nu när du är singel? Eller har du träffat någon ny? Nej. Det lät nästan som att det vill du inte göra. Nej, men jag vet inte, dejt, alltså... Det kan man du har inte tid att gå på dejter. Fast jag fick köpa nya lakan. Jag fick inte det nu. Nej, men det hade, men gud, det lät som det hade med det att göra. Nej. Jag menar bara att
Nu kommer det en cyklist där, ja. Och han väjde, det var ju tur. Okej, hur ska jag köra när jag kommer fram här nu? Ska jag ta på GPSen eller kan du det här? Ja, detta kan jag nästan. Du kan nästan. Ja, men jag är typ säker. Ja. Ja. Stanna! Ah! Nej, jag ska. Sluta. Rätt fram. Vart ska vi nu då? Rätt fram. Rätt fram. Yes. Det var ju där jag var. Det var det jag tänkte. Det var dit jag körde när jag helt plötsligt hamnade ute i någon parkeringsgrej. Mm. Vi pratade här om det, för Per sa, kommer du klippa det här sen? Då sa jag, ja jag klipper det, och så kommer jag skicka över det till dig. Det är nog många som har frågat, jag självklart får gästen kolla igenom klippa. Ska jag vänster här nu i rondellen eller? You got it! Norrtälje, right? Men vänta, kan jag köra där? Absolut, oh, inte. Kolla. Vi brukar prata väldigt mycket om X i min bil, vet du vad X är eller? Är det något... Mycket. Ja, det skulle ju kunna vara. Nej, X är om man, när man får, om jag får en ick på en kille, då kan det vara typ så här, ja, jag fick en sån ick på han för att han... Just en liten grej som man hakar sig på. Ja, som man stör sig på liksom. Är det så det är? Till exempel, ja men det är en ick att jag snusar till exempel. Aha, förstår du? Just det. Mm. Nej, men om du har någon, det är jättekul om du säger någon så här typisk. Vem är folk som vill så här såga i en och sånt? Ja. Det tycker jag är det är ju jättejobbigt. De här som har med sig giljotiner och sånt. Det känner jag ändå så här. Men har du tjej, har du aldrig känt, nej, om men, du har varit förlåt. Med en tjej och bara uff vilken ick. Du har legat med en tjej och så bara ah ick, hon sa det där i sängen typ, säger vi. Du bara, jag går igång på allt. Jag är glad för att vara med bara. Någon som tar i mig. Ja! Get down! Gud, jag fick så dåligt samvete för dig nu. Jag bara glömmer bort. Du måste tycka jag är så oproffsig. Varför det? Glömmer bort bara tiden. Jag kommer inte ens ihåg att jag sa till dig 16. Ibland kan, du vet, jag är så trevligt med dig, så jag hade ju hoppats att vi skulle sitta här till 18. Ja. Ha ett jätteviktigt samtal. Ja, alltså den 18:e alltså. Ja, den 18:e. Det är väldigt trevligt. Visst är det trevligt? Jag tycker du kör väldigt fint. Ja, men alltså vet du vad, jag är väldigt bra på att köra, men ja. jag kan inte läsa kartor. Mm. Har du GPS? Jag tycker att det kan vara klurigt ibland. Så men, jävla klurigt! Värst är de här, när de ligger, alltså när det ligger på samma, man ska följa den här, man ska åka på linjen, ja. Och så ligger det. Och så ligger det två vägar precis bredvid varandra. Och så står det, man kan bara inte läsa huvudet. I den här vilken det är riktigt. Så man får chansa lite. Exakt. Och så chansar man fel och så blir det så här, Tror inte du fattar hur många frågor som jag vill ställa dig som inte jag har hunnit. Bara för att det är så här. Vi sitter ju och får ett normalt sur, vilket jag, det är det jag eftersträvar i de här videosarna. Tycker du att jag ska lägga mig i vänstra filen? Går det snabbare eller? Ja, men jag tror ändå du ska in i vänstra filen. Ska jag det? Ja. Okej. Okay. Vilken emoji använder du mest? Du är duktig på emojis. Jag kan klistra in här ett meddelande som han skrev. Nej, men jag pepprar ganska fint. Jag tycker den är trevlig. Den här med tuta. Ja, exakt. Ja, men den är nice. Ja, den tycker jag är trevlig. Party emoji. Den tycker jag är trevlig. Kommer... roligt. Det var en kompis till mig. Det tyckte jag var fruktansvärt roligt. Som trodde att den här. Den här. Hon trodde att det betydde av någon jävla anledning att det var en emoji som hade en kuk i pannan. What? Så hon sa den här kuk i pannan. Nej, det kan jag inte ha trott på riktigt. Den här kuk i pannan emojin, vad betyder den? Och jag bara säger, men det är ju någon som gör honör typ, du vet så här. Jag, nej, men alltså det är inte det fantastiskt. Vem var det som bra? Sa det? Nej, men kompis, du vet inte vem det är. Var det konstigaste någon har slidat in i din DM och skrivit något riktigt konstigt som du bara what the fuck? Förutom penis huvud emoji. Men det var mer vem som undrar vad det var. Den här är ju inte klok faktiskt. Berätta snälla. Den här är så skum. Ja, men den här är så skum. Säg den. Då får jag från en man som också, när jag läste, tänkte så här, det här är ett skämt. Går och väntar på att någon av mina vänner ska ringa och säga haha, men det kommer aldrig. Nej. Så det inser jag så här, okej, detta är en seriös fråga. Och det är väl inget, man får ju ha sina fetischer. Ja, folk måste få sina fetischer. Älskar. Det är inget konstigt med det. Nej. Det var man, det stod så här, hej, jag samlar på hälförhårdnader från offentliga personer. Om du har lust då. Du fucking lägga, driver. Samla en liten påse och skicka till mig, vore det kanon. Men fick du, skulle du få några pengar för det? Eller nej, du nej. Han skulle då sätta in det i något. Jag ser bara framför mig, han bläddrar i något. Alltså jag håller på att spy på riktigt. Ja, alltså. Inte den. Nej, men du gjorde inte det, hoppas jag. Nej, men jag vet att jag var oerhört chockad. Det är ju nog en sån här grej som var, det fick mig att haja till. Fan, tänk att komma hem, där har du ju en ick. Tänk att komma hem till en tjej och så har hon massa hälförhårnader sparade från olika kändisar. Ick, new ick, unlocked. Ja, det är en jävla ick, det är en superick. Har du någon gång haft en sexdröm om någon som du verkligen inte borde ha haft en sexdröm om? Du behöver inte berätta vad, men jag vill gärna veta vem. Men jag tycker oftast det är någon som man kanske umgås mycket med. Ja. För tillfället, inte ofta, men, alltså, men så typ, kan det bli, ja, men exakt. Man umgås mycket, så man liksom, om jag har liksom spelat julshow med Måns
säger vi. Du har haft en sexdröm om Måns Zelmerlöw. Och så har vi spelat julshow ihop. Så umgås man ju jävligt mycket. Och inte vet jag, så sen så drömmen är ju sin egen värld. Hur kändes man, det då? Nej, alltså det blir ju mest att så här. Man du går upp på frukosten. Man, går på, man kommer till frukosten och säger hej, hej. Precis som man liksom, precis som att man har gjort någonting fast den andra personen vet inte om det. Berättade du det för Måns då? Ja, det är klart jag gjorde. Ja. Jag först var lite stelt och sen sa jag, vad är det? Så sa jag, men det är ingenting. Du vet, men, åh, gift, herregud. Ja, men säg vad det är. Okej, jag måste berätta en grej. Så tror jag han skulle berätta något. Okej. Vi låg i natt. Vi låg i natt. Och då hade vi varit ute natten innan. Så han säger, tror att jag skett och säger så här, gjorde vi? Jag dör. Men kändes det bra? När låg jag i bussfilen, det var ju dumt. Ja, men det... Vet du vad, fuck det polis säger jag. Nej, gud vad hemskt. Jag har väldigt stor respekt för er poliser där ute. Det ska man ha. Men bussfil 20 meter. De har jag haft lite sexdrömmar om faktiskt. Poliser, dömer de det ofta? Nej, men det har hänt. Det har hänt? Ja. Var det bra liksom? Ja, det var ju det. Ja, det var ju det. Det var ju det. Det var ju det där. Och det var det sen nu. Att när du tänkte på det innan, bara för att vi tar om sexdrömmar, så tänkte du, jag kör in lite i bussfilen, kanske man blir stoppad. Exakt, kanske man blir stoppad och upptryckt mot motorhuven. Ja. Där skulle jag höger. Right? Ja. Och så roligt, polisen stannar såhär, går ut självmant, ställer sig mot motorhuven. Ja. Tryck upp mig då! Okej då! Tryck upp mig då! Åh herregud, jag blir helt svettig. Varför klär du av dig? Nej men jag kör i bussfil! Ja, förlåt! Nej men ligg med mig då! Det är exakt sådär jag brukar göra, det där är liksom en grej jag har för att få ligga. Straffa mig, bara straffa mig! Vad är din senaste googling? Din senaste googling? Ja. Jag tror att det är den här... Jag tror inte du kommer säga rätt. Detta är min senaste gång, jag googlar på det, jag ska sätta på tvätten. Nej, men jag har en vit t-shirt med ett stort färgglatt tryck på. Och då, jag har också googlat det där. Hur gör man, vad blir det då? Men visst var det vitt ändå? Jag vågade inte riktigt. Så att jag tog ut... Men du var ju då du var på väg. Du väntar lite, det sista händer också. Ja, vad är det? Syns det? Har du nagellack? Jag har ju guldat för att jag ska åka med dig. Nej, alltså jag tar på mig rött och du guldar. Ja, alltså jag har aldrig gjort det, så jag tar på mig guldnagellack. Jag dör. Alltså så fint, jag dör. Alltså mitt hjärta. Men vi har en grej som vi måste göra. Surströmming. Jag kommer ställa 5 frågor, du får säga pass på 2. Och om du inte passar, eller om du inte klarar att du bara pass på alla, då kommer vi öppna den här och så kommer du behöva sluka i den surströmming. Men nu är det bråttom alltså. Ja, nu är det jättebråttom här. Är du beredd? Gud, alltså jag vill verkligen aldrig släppa ur Per. Om ni bara känner liksom kemin som är här i bilen nu. Han vill bara ut, jag vill bara ha en kvar. Jag bara, vänta, vi har ett koncept till. En klassisk dejt. Okej. Okay. Jag ska bara ställa 10 frågor till. Nämn en överskattad komiker. Per Andersson. Som inte är Per Andersson. Lade du till nu? Ja. Fast alltså, du, ja, det var ju dumt av mig. Okej, ja. En överskattad komiker. Jag såg Joe Rogans senaste stand-up-special. Var inte lika roligt som jag hade tänkt mig. Nej. I vilken stad är det sämst publik? Täby. Är det en stad? Det är det inte. Kanske det är det. Okej. Gud, du är så stressad nu, jag tycker synd om dig. Men jag hade 2 pass att tillgå, va? Ja, så ta pass på den då. Ja, du tar pass. Ja. Vad är det mest betalda jobbet du någonsin fått? Ja, men det var, jag det tror var att du bra. Kommer vilja svara på den här, för jag tror att du kommer vilja använda en pass lite eller nästa fråga. Men alltså surströmming också. Fan, kanske. Du kanske kommer få surströmmingen här. Jo, men det var nog bra någon gång kanske. Vad kan man ha fått? Man kanske fick någonting, ja. Det är inget svar. Nej, men kanske, ja men när vi... Kommer hon förbi? Ja, hon kommer förbi. Du bara, synd, jag måste ut ur bilen nu. Nej men kanske, ja, vi säger kanske 500 000 eller något. Ja, jävlar. Du kan köpa husen där borta, du. Ja, precis. Ja, precis. Det räcker liksom inte ens till en hall. Jag skulle vilja köpa er en hall. Jag skulle vilja köpa er en gräsklippare. Fan, alltså nu tror jag ju att den här är lite överstyrd alltså. Vem är den yngsta vs äldsta du har haft sexuellt umgänge med? Ja, pass då, ja. Det var lätt pass. Ja, det lät ju också som... Men okej, okay, Nej, vet du vad? Inte vill du dela med dig om vem som är den äldsta och yngsta? Även om de inte är jätteung eller jättegammal. Nej, det var en som var otroligt mycket äldre. Ja, men säg den då, så får du klara dig på den. Ja. Nämn en svensk komiker som är bra. Jag blev förvånad själv. Men säg då, du vill ju nästan berätta det. Nej, men det var chockartat. Okej. Men alltså, är det liksom
nästan ljudigt. Ja. Gud vad hemskt. Ja, det hade varit något. Ja. Om man var på hemmet där. Nämn en svensk komiker som är bra, men du är snäppet vassare. Alla. Ja. Boom! Alla bara. Alla Per Andersson! Andersson bara går in och dominerar lite grann. Fan vad bra jag är ändå. Det är otroligt. F-I-A-S-K-O! Fiasko! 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 Per, alltså jag är så ledsen att jag drog över tiden. Jag hoppas du inte hatar mig. Nej, alltså det är också så här, då har jag lärt mig, det är inte jag som kommer åt det, utan det är alla de här mötena som jag har missat. Så det kommer vara ganska stor del inom svensk underhållningsbransch, så jag kommer hänga ut där. Jag skojar. Alltså, känner du Linn? Är det Linn Westlund? Ja? Ring henne nu då. Nej, men jag vet, ni är lite tajta. Ja? Då kan du, är det hon? Då kommer jag skylla på dig bara. Vi skulle ha telefonmöte för en kvart. Då kommer hon säga så här, vet du vad, det är okej. Okay. Okej, men vänta, nu måste jag berätta. Gud, jag kommer på grejer hela tiden. Ja. Nu måste jag berätta detta. Du måste berätta innan jag går. Du får med den här innan jag går. Ja. I somras, jag är ute och åker bil. Ska parkera i Mjölby, tanka bilen. Mm. Så fan, det är ju Christ. Det är ju Christer Björkman. Vad roligt, jag känner honom. Han är jävligt trevlig. Jävligt trevlig. Och faktiskt, jag lurar. Så jag kryper runt bilen. Och så ställer jag mig bara upp framför motorhuven. Och så gör de så här. Och så hoppar jag upp på motorhuven och börjar kravla sakta mot honom. Han sitter och har någon stor datorskärm här, tittar på mig och så gör han så här. Tittar och så gör han så här. Nej. Och jag tänker så här. Han satt i telefonmöte. Och jag sitter och bara slår i huvudet och så säger. Och han gör så här. Och sen ser jag på något sätt att han gör så här, nej. Jag lägger mig och glider av den där huven. Sen får jag reda på efteråt att han har ju håller på att sälja in Eurovision-konceptet, gjorde han till USA. Och nu hade han ett stort tv-möte för att de var senare på grund av köer. Så han var tvungen att åka in och ta det här mötet i Mjölby på den här macken med alltså alla... Sydamerikas viktigaste tv-producenter. Så han sitter och har ett möte med typ 12 så här, med Brasilien, Argentina, alla. Och jag kommer kravlandes och han håller på att sälja in Eurovision. Och de var så här, what's going on? I know it's just Per Andersson. It's a man just climbing on the car, but it's all... Och it's okay. Det här hade jag verkligen velat ha på video. Ja, det hade han inte kunnat vara lite skön och filmat samtidigt som han satt kvar i mötet liksom. De hör bara. Tack som fan. Ja, tack för visat intresse. Så trevligt. Och hälsa Linn att jag är verkligen. Så ledsen. Verkligen. Ja. Hörru, tack för det så allt. Bra. Tack för allt. Skit trevligt. Visst var det? Du vill haka med eller haka på en gång till? Ja, men alltså det här blir ju nu stående. Ja, eller hur? Jag känner det. Ja. Varje tisdag. Vi ses imorgon samma tisdagar. Mm. Jag tror det var 7 veckan nu. Ja. Bokat och klart. Bins magen. Hej då. Tack för allt. Ha det bra. Hej då. Varför är det ingen tisdag? Åh, vilken jävla stjärna alltså.